Jag fick bröd. Men jag vet inte hur. Det kom liksom ovanifrån. Och jag byggde av otäljd furu ett pörte vid Sagonaån. Jag åt bark med det mina om våren och det drick jag tappade sav. Och jag timrade giller i snåren och var nöjd med vad Herren gav. Och min enda son, han blev bonde och tog kvinna han liksom jag. När han levde som själve den onde och drev drängar med hugg och slag. Och till mig som var gammal och stupent sa han aldrig ett huggsamt ord. Fast jag byggde det hus han fått äga. Fast jag röjt varje tum av hans jord. Och hans kvinna var vass som en skära. Hans kvinna var kall som is. Hans kvinna var tröttsam att svära och hon blev min ålders ris. Så en dag stod en kärra på backen med en hösäck och bräde för 2. Och för kärran stod 20-årsbracken och hans barn var som aska grå. Jag tänkte, nog kunde man fråga vad färden gäller så dags. Men jag ville ändå inte våga att tiga är bäst till lax. Så jag teg. Jag frågade icke. Jag åt min välling i vrån. Och jag hörde på hela timman ej ett ord från min enda son. Det var tyst med svära och träta. Det var ovant mot andra dagar. Och när pojken min slutat att äta så sa han: nu åker vi, far. Är det högtid? Ska gamlingen åka? Är det nya dagar igen? Men en vill inte fråga och bråka. En får veta sen. Och vi stannade här. Jag är gammal. Jag orkar ej tala mer. Jag är liknöjd om dagarna vandra och solen går upp eller ner. Men gott är vid fattighusborden att ha som en omutlig tröst. Här är nära den svarta jorden och de fattiga skördarnas höst. På min träbänk drömmer jag vaken. På min träbänk med sparsam halm och tung är luften som livet, som en mara är nattens kvalm. Och fast han var hård mot far sin, så längtar jag härifrån. Jag längtar att gräva i jorden för min hårde, min enda son.